Hallå, hallå! Nu har vi varit på Malö och haft en härlig helg. Eller hur? Ja, verkligen. En riktig pärla bland campingar där ute på västkusten. Det är inte alla som hittar hit, men den är riktigt toppen. Nära till handelsman Flink för att käka också. Ny ägare där då, så jag vet inte riktigt hur det är än, för de hade konstiga öppettider. Så det blev en tre rätters i undermarkisen istället. Men Tony, och häng med här så ska vi visa lite hur det ser ut här. När vi är ute så träffar vi en massa härliga människor och framförallt roligt folk. Vi vill hälsa speciellt till Jan och Jan på Husbilsklubben som är riktiga drönarfantaster och modellflygare och allt annat som har med gizmos att göra. Det är inte första gången vi träffar dem just där ute. Det var väldigt kul. Så hälsning igen om ni ser det här. Kul att träffas. Ha det bra.
Skål då hjärtat. Skål hjärtat. Mm-hmm.